Hej allihopa och hjärtligt välkomna tillbaka till kanalen. Idag är det min födelsedag. Eller alltså inte riktigt idag. När jag spelar in det här så är det min födelsedag. Men när jag släpper det här så är det min 28:e födelsedag. Så därför ska vi idag spela ett spel som jag förknippar lite med min födelsedag. Nämligen Nicke och Nilla Showtime. Anledningen till att jag förknippar lite min födelsedag, även fast inte är ett födelsedagsspel i den bemärkelsen, är för att jag fick det spelet av min pappa. Tillsammans med tre andra spel. Det var Björnbröder, det var Pocahontas interaktiv filmbok. Den har jag också här i hyllan. Och det var också Suno och hans värld, Pussjakten, som också står här någonstans i hyllan. Var någonstans, vet jag inte, det spelar ingen roll. Där står den, Suno och hans värld, Pussjakten. Och ja, det här spelet ska man nog hjälpa. Det finns vissa likheter med ett annat spel som jag också har här. Som då heter Kalas med Rut och Knut. Jag har spelet, det står där uppe. Det är lite likt va, för i båda spelen spelar man minispel och samlar ihop grejer och sen så sätter man upp en show. Och det är då vi ska göra nu. Nu ska jag bara förminska mig. Och den här gången så kommer inte djuret och våldta alla våra sinnen som det gjorde förra. Jag har också märkt till förra videon jag spelade in, det var då Blackouts. Och jag har märkt till att ljudet sökte av sig på mikrofonen under första minuterna. Så om samma sak gäller den här gången så kan ni vara trygga med att ljudet kommer bli bättre rätt så snart. Hoppas jag i alla fall, för det blev i alla fall bättre sist. Den borde vara i panvision. Och panvision är... Ja, jag har rensat lite grann i de här menyerna nu. Så nu vet jag inte riktigt var allting ligger. Där är panvision. Här är Nicke och Nilla. Nu kör vi. Bara kolla satt. Åh, jävlar. Om ditt namn finns på listan här så kan du välja det och sen klicka på fortsätt. Ja, men om ditt namn inte finns med här så kan du också klicka på användare och fixa så att du kan skapa din alldeles egna shower. Då kommer ditt namn att finnas i listan nästa gång man spelar. Om du inte längre vill ha kvar ditt namn och de shower du skapat så kan du ta bort allt genom att välja ditt namn och sen klicka på ta bort användare. Ja, fast om du har gjort någon riktigt bra show, då kan det ju vara tråkigt att den försvinner. Mm, och så säger jag bara, varning! Ta inte bort någon av dina kompisars eller syskons användare. Det vore väldigt osnällt. Nu vill jag göra något kul. Skriv in ditt namn och klicka på den gröna knappen där det står okej. Okay. Om du inte kan skriva ditt namn, då tycker jag du ska be någon vuxen om hjälp. Jag kallar mig Quasimodo den här gången, för av någon anledning så har jag snöat in på... Vi ringer en Notre Dame. Så sken strövan. Tjabba tjena hallå sen. Vilken sen tur att du dök upp. Japp, verkligen. Vi har lovat att göra en musikshow och behöver din hjälp för att den ska bli världsbäst. Grejen är bara att vi har total idétorka. Ja, det vore därför jätteschysst om du kunde hjälpa oss och fixa kläder, musik, affischer och sånt. Du har säkert en massa superbraiga idéer. Klicka på skivstället där borta för att börja med en show. Välj det skivfodral du vill använda för din show. Ja, nu sjunger jag. Ringar du Notre Dame här? Älskar din filmen. Nu får jag säkert på det här är namnet på din show. Du kan byta namn om du känner för det. Bra show. Peng. Nu vill jag göra något kul. Okej. Aj, aj, aj. Jag har en hajaj i poolen. Tjubidubidu. Fiskar vänner, inte mat. Nu kan det roliga börja! De här ikonerna visar vilka delar av showen du gjort.
Mm, men fastän du gjort något till en del av showen, till exempel musik, så kan du alltid göra ännu mer musik. Designen exakt. Är ju lite lik Femigor. Till slut lyser ju alla ikonerna och då kan du uppträda med showen om du vill. Men om du vill fortsätta greja med olika delar av showen så går det jättebra också. Om du har fått något barnväktaruppdrag, då kan du klicka på anslagstavlan för att sen gå till det uppdrag du vill. På anslagstavlan kan du också kolla på topplistor till de uppdrag du har fått. Nu kan du klicka på dörren till vänster för att komma ut till staden. Från staden kan du sen gå till olika platser och skapa showen. Åh, fart! Här i staden finns de ställen du fixar ljuseffekterna. Jajamensan! Här finns också våra fixa stylingen. Vad ska vi börja med? Nu vill jag göra något kul. Fixa kläderna! Fixa kläderna! Gå vart du vill. Jag hoppas att det syns i bilden här vad vi gör, va? För av någon anledning så vill inte... Ja. Men... Fixa ljuseffekterna! Det finns massa ställen att börja på. Vi kan ju börja... Fixa ljuseffekterna! Fixa stylingen! Stylingen kör vi först, va? Åh, här kan vi styla oss inför showen! Jag vill ha fluffigt knallrött hår och något gulligt litet halsband, kanske. Ja, men jag vill inte ha något gulligt och fluffigt tjejtrams. Det finns faktiskt annat här också. Jag tror jag ska ha ett pannband. Klicka på perukerna eller sminkbordet pannband. För att börja styla oss. Du, lite roligt är ju att Niklas Wahlgren, som ju då är han här. Han gjorde ju svenska rösten till Hercules och Hercules hade ju ett pannband. Så jag tror inte att det är en referens, men man vet aldrig. Dra de saker du vill att vi ska på oss till våra huvuden. Det där är Nickes grejer. Ge dem till honom istället. Jag brukar alltid sätta sliskfrillan på honom. Man behöver inte göra det de sa. Han sa ju att jag kanske ska ha på mig pannband, men det behöver man inte göra. Man kan sätta vad man vill. Eller så kan undra man sitta... vilken hatt jag är snyggast i. Eller så kan man sätta en extremt illa passande hatt. Illa sittande hatt, menar jag. Eller så kan man köra lite discodän. Av någon anledning. Eller så kan man köra lite... Sådär ja, nu ser Nicky ungefär ut som man såg ut i GSM gemenskap. Eller så kan man... Undra vilken hatt jag är snyggast i. Alltså den där har de ju inte... När de programmerar det här spelet va, så har de ju inte liksom... De har failat med designen här kan jag ju säga. Sitter den nog ganska bra. Det där blir coolt. Är du säker på det mannen? Men vi tar Siski Max Läsk-filan. Här kan man sätta... Här är ju min mustasch. Och här är min... Bra! Bra! Undrar vilken vackert! Aha! Fint! Clownnäsa kan man ha. Man kan ha inbrottsmask. Man kan ha... Vad ska jag mer ha? Man kan ha kamouflage av någon anledning. Den ska vi fan ha. Han passar fan i helskägg. Och så lite bling-bling ska vi ha. Vi kan ha den här som ser väldigt mycket ut som Markoolios. Det där är ju Nillas tjejgrejer. Ge dem till henne istället. Jag vill ha något fränt från killgrejerna. En sak som är lite irriterande är hennes fucking flätor. För oavsett nästan vilken peruk man än tar. Bra idé! Vad passar för mig? Jag vill ha mer! Så ser man flätorna under. Man kan faktiskt, om man tittar noga här så ser man flätorna där under. Och där har vi... Det ser nästan ut som en rastafari-mössa. Rastafari kanske det heter. Loreen-frillan. Eller i alla fall den frillan hon hade i... Euphoria. Knallröd peruk, varför inte? Why the fuck not? Och någon anledning så kan man ha... Är det här en referens till kannibalkocken? Men vi kör så fan. Se, är det March eller är det Lisa? Jag tror det är March som har ett rött halsband varje sidan. Toppen, snyggt!
Vill du spara den styling? Det blir perfekt, mannen. Nu har du stylat oss för showen. Du får gärna styla om oss senare om du vill. Nu ska vi se, jag har fått en uppdrag. Ah! Barnväktarna! Tjabba tjena, Nick och Nilla. Vi ska på disco och lära oss era nya coola dans för att vi ska bli läckras på dansgolvet. Kan inte ni vara jättebussiga och visa oss hur man gör? Vi står och väntar bakom dansstudions fönster. Klass 3B, Karlshöjdsskolan. Vill du att vi ska åka på uppdrag? Visst. Nicke, vad stod egentligen i brevet? Barnväktarna behövs, men vart var det vi ska... Här har vi barnen. Nu ska vi men hur ska lära dem att dansa vår dans? Det här är hans om vi båda dansar kan vi inte stanna upp och rätta till dem som dansar fel. Mm. Jag vet! Du... Jag kommer suga på de här minispelen bara så att ni vet. Oj. Dags att vakna för nu blir det party! Vad kul! Jag förstår inte! Nu styr man för fan. Välkomna till party! Nej, det här kan vi inte! Dansa runt! Upp och hoppa! Det går inte! Rör på benen! Trampa med fötterna! Svinga med armarna! Så här ska ni göra! Det blir det fel! En, två, tre! Vad kul! Hur ska jag göra? Så här ska ni göra! Jag förstår inte! Rör på benen! Är det här rätt? Trampa med fötterna! Är det här rätt? Dansa runt! Jag kan inte! Är det så här? Upp och hoppa! En, två, upp och hoppa! Svinga med armarna! Så här ska ni göra! Rör på benen! Trampa med fötterna! En, två, dansa runt! Svinga med armarna! Nej! Rör på benen! Allt det här dansandet gjorde att jag kom på några nya danssteg. Vad bra, du är så smart, Nilla. Vi kan använda dem i vårt uppträdande. Bravo, du kom in på topplistan. Om du vill kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst. Quasimodo fick 56 poäng. Ja. Men nej, jag tänker att vi gör dansen lite senare, va? Vi måste ju göra musiken först. Vad det är... Nu vill jag göra något kul! Fixa musiken! Vi fixar musiken först, tycker jag. Vad schysst av Berra att vi fick låna musikstudion! Vem fan är Berra? Klicka på något av instrumenten här i rummet för att börja göra musik. Yes sir! Du får hjälpa till! Välj instrument och lägg klossar på musikspåret. Lyssna sen hur det låter och ta bort eller lägg till fler musikklossar för att låten ska bli precis så superfenomenal som du vill. Jag tycker testa och bara först dra ett litet sångnummer, va? Se om jag kan... Visst! Eller vänta, vi får... Visst! Visst. Om jag en enda gång fick vara som en utav dem solsken ströva längs med sen. Se på stan i solsken som alla andra män som har sitt liv i frihet en dag där och sen. Jag svär jag ska vara glad för det här. Och mitt liv väntar där. Jag fick vara där du är. Livet möter jag gör då. Ja, jag kan inte hålla ut tonen. Ska vi se om det funkar? Eller om ljudkvaliteten blir fucking anus. Ja, just det. Vi kan ju kolla hur det blev. Fuck. Om jag en enda gång... Nej, det funkar inte. Ljudkvaliteten blir för krass. Vi slänger den. Visst.
låten. Kan man få höra det låt kanske? Ja, så är man. Har vi några schyssta synthgångar? Det här är lite som EJ. Jag älskar fan EJ. Jag har till och med... Är det inte här? Jag har till och med Marcolio-varianten här. Men jag lyckas typ aldrig få EJ att fungera. Skiten kraschar hela tiden. Nu vill jag göra något kul. Oavsett vilken variant jag... Eller ja, när jag försöker installera den. Och det är synd, för jag älskar EJ. Nej. Man that love was only true in fairy tale. Rest in peace, han är sångaren i Smash Mouth. Ja, men det är en bra början. Ja, men det ser bra ut. 16 minuter. Det blir jättebra säkert. Jag menar, du tänkte att underhålla några unga, va? Jag bryr mig inte så mycket om låtarnas, liksom uppbyggnad när jag var liten. Nu gör jag det, men inte när jag var liten. Jaha. Gillar jag. Det här blir fräckt. Coolt. Jag har ingen aning om vad jag gör. Inte jag illa. Oh, men vilken kompositör du är. Alltså det hade blivit mycket bättre om Peter hade gjort det här. Det kan jag meddela. Eller ja, nu vet jag inte om han brukar köra EJ. Han kör ju med riktiga instrument, va. Men jag kan ju inte riktiga instrument, så att jag kör hellre i sådana här program. Här i ljudlådan finns det ljudklossar. Klicka på en ljudkloss för att lyssna på hur den låter och dra den sen till musikspåret för att ha med den i din låt. Ja, bra idé! Här i ljudlådan finns det ljudklossar. Alltså, bara så att du vet, klicka på en ljudkloss för att lyssna på hur den låter och dra den sen till musikspåret för att ha med den i din låt. Jag skulle kunna göra en mycket bättre låt, tror jag, om jag verkligen satte mig ner, koncentrerade mig och tänkte efter. Men då skulle den här videon bli 3 timmar lång. Och om ni vill ha en 3 timmar lång video där jag sitter och meckar runt i ett musikprogram,
Varför inte? Skriv i kommentarerna. Det är slutljudet, fan. Åh, jävlar. Jag gillar den, jag vet inte. Ah, fan, inte så dåligt. Toppen! Ja, oh, men vilken kompositör du är! Nilla! Solo! Superdum! Stopp! Det svänger ju! Säg hej hej! Här i ljudlådan finns det ljudklossar. Klicka på en ljudkloss för att lyssna på hur den låter och dra den sen till musikspåret. Och nu ska vi hålla gitarr! Säg hej! Stopp! Kalas! Rocka loss! Dunka dunka! Hurra! Vi hörs! Nu och barnväkta! Jag diggar dig! Skepp och håll! Dig, dig, dig! Tjabba tjena! Hoo-ha! Yeah! Vi kommer! Vi kommer! Ja, det var... jag såg en YouTube-video nyligen där Robert använde den för lite snuskig effekt. Vi kommer! Vi kommer! Vi kommer! Vi kommer! Ja, precis. Men det tänker jag göra. Det ska vara instrumental. Jag tänker att vi lyssnar. Fan, vad säger... Vill du spara musiken visst, du ändrat? Visst. Ja, nu finns det musik till showen. Du får gärna göra mer musik senare om du vill. Ja, då ser vi vart vi ska här nästa. Barnväktarna! Hoppas bara inte det spelet där man ska upp vinden. Tjabba tjena Nick och Nilla. Jag är prao på musikstudion och packar cd-skivor i fodral. Jag är så himlans kissnödig och måste... Nu ska vi hjälpa Sally och Hallerstam. I musikstudion. Fixa stylingen! Fixa med... där vi var just faktiskt. Ja, jag vill ha massa trummor i låten! Boom, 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 bash, kling! Vad fan? Om du fått något barnväktaruppdrag så hänger det brev på anslagstavlan. Sätt igång! Men vad hände med... Jävla bugg. Fixa reklamen! Ja, vi får ju... Märk, det här är brevet. Vi måste göra hjälpa... ett snyggt omslag till vår cd-skiva. Mm, jag älskar att klippa och klistra. Här finns massor av grejer vi kan använda. Välj mellan bakgrunder, bilder och text och dra dem till omslaget. Du kan även färglägga saker med färgpaletten. Om det är något du vill ta bort, så dra bort det från omslaget bara. Bra tänkt! Det där gillar jag. Men du kan ju inte måla oss, din knasboll. Tänk om färgen inte går att tvätta bort. Men du kan ju inte måla oss, din knasboll. Men du kan ju inte måla oss, din knasboll. Tänk om färgen inte... Men du kan ju inte måla oss. Men du kan ju inte måla oss. Men du kan ju inte måla oss. Men du kan ju inte måla oss, din knasboll. Tänk om färgen inte går att tvätta bort. Ta på penisen där. Nej, skoja. Det var min syskon. Det hade varit konstigt. Helt rätt!
Ja, just det. Ah, vilket skivomslag alltså. Det får du, ja. Vill du spara det? Visst. Coolt, nu har du fixat skivomslag av Fish till showen. Du får gärna jobba mer med designen senare om du vill. Barnväktarna! Tjabba tjena, Nick och Nilla. Jag är prao på musikstudion och packar cd-skivor i fodral. Jag är så himlans kissnödig och måste gå på toa. Problemet är att jag inte har tid att lämna min plats. Kan ni hjälpa mig? Ni hittar mig i cd-tryckeriet innanför dörren till höger i musikstudion. Laban. Vill du att vi ska åka visst, på uppdrag? Visst. Tjena Leon. Tjena Nicky och Nilla. Tack för att ni kom. Jag blir borta ett litet tag. Jaha, vad gör vi nu då? Han hann ju inte... Det här är typ samma som Lola Larsson-spelet. Toppen! Fan! Bra! Woohoo! Så ska det se ut! Snyggt! Yippie! Ja, men kan man få några matchande så är det borde det bussigt. Yeah! Försök en gång till. Ni ska få en belöning för att ni var så duktiga. Det finns nu ännu mer ljud och grejer ni kan använda för musiken till showen. Bravo! Du kom in på topplistan! Om du vill kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst. Vill du spela? Nej, tack. Åh, vad jag är sugen på att spela musik! Vi har redan musiken och... mer uppdrag, säger jag. Barnväktarna! Keep on coming, bitch. Tjabba tjena, Nick och Nilla. Oj, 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 nu är det dubbeltrubbel i kvadrat. Jag älskar att tugga tuggummi och nu har jag fått världens chans att skaffa jättemånga tuggummin. Tuggummiautomaten hos stylisten har fått fnatt och sprutar ut tuggummin snabbare och snabbare. Kan ni hjälpa mig att fånga så många tuggummin som möjligt innan det blir en enda kladdhög på golvet? Tuggummiautomaten finns till vänster hos stylisten, Josefin. Vill du att vi ska åka på uppdrag nu på en... Hur var det nu vi skulle komma? Du styr med musen. Ja, eller piltangenterna. Fort! Vi måste fånga tuggummina innan de kletas ut på golvet. Annars fastnar Nilla. Ja! Yeah! Ja! Vilken lyra! Wow! Hoppsan! Nej! Så där ja! Hurra! Jippi! Snyggt! Aj då! Ja, hittills kunde du... Så där ja! Oh, snyggt! Det var inte bra! Ja! Vilken lyra! Ja! Är inte ett jättefärna tuggummispel måste jag säga. Wow! Älskade det när jag var liten. Yeah! Vilken osis! Hoppsan! Nej! Gillar de där, vad heter de, roll-up? Vad goa. Hurra! Wow! Hurra! Det var inte bra. Aj då! Snyggt!
Vilken ord! Du, Nilla, som tack för hjälpen med tuggummiutbrottet fick vi fler stylinggrejer av Josefin. De kommer att finnas hos stylisten nästa gång vi går dit. Wow! Du var ju fantastiskt snabb! Det resultatet hamnar högst upp på topplistan. Toppen! Vad många tuggummin du fångar, Nilla. Undrar vilken hatt jag är snyggast i. Dra de saker du vill att vi ska på oss till våra huvuden. Toppen! Nej. Vad ska jag mer ha? Vill du spara det? Visst. Nej. Vi kan gå hit en annan gång och fixa smink och andra. Då ska vi se. Ska vi göra någon mer showen eller blir det på avvaktaruppdrag? Fixa ljuseffekterna. Kostymerna tycker jag att vi kan Vad ska vi göra här då? Jag ser fan inte fram emot bandekuppdraget. Ser du inte alla kläder? Här kan vi välja vad vi... Knulla med råttor. Leta reda på de kläder du tycker är snyggast och dra dem till oss. Glöm inte att du kan byta mönster och färga kläderna som du vill. Du kan inte färglägga våra Nikonilla-kläder. Det skulle bli för tokigt. Du sa att jag kunde färga hur jag ville. Men då kan jag inte det. Du kan ju inte ljuga, Nilla. Den lilla jävel. Nej, Toke, det där är ju Nickes kläder. Ge dem till honom istället, vet jag. Vad ska vi köra på då? Det har varit lite kul att köra det här live. Toppen! För då hade man kunnat... Nej, den här fan. Vad fan... Vet du fan hur det matchar? Bli mig inte. Är du helt galen? Jag tycker inte ha tjejkläder på mig i alla fall. Ge dem till Nilla istället. Ja, detta var ju då på tiden innan. Detta var ju då på den tiden som killar hade killkläder och tjejer hade tjejkläder. Jag tycker ändå det är löjligt, va? Att kläder liksom är könskodade. Men skitsamma. Jag är inte här för att diskutera könsroller, jag är här för att roa. Då ska vi se, vi kör... Du kan bara färglägga de kläder vi har på oss. Fucking ben i näsan, ja. Jag känner mig som en supermodell. Jag känner mig som en supermodell. Man kan inte måla skorna. Vill du spara de kläder visst, vi har på visst. Oss? Men det blir väl bra, antar jag. Nu har du fixat kläder till showen. Du kan byta kläder senare om du vill. Tjabba tjena hallå! Om du fått något barnväktaruppdrag så hänger det brev på anslagstavlan här. Precis! Klicka bara på brevet om du vill utföra uppdraget. Om du redan klarat uppdraget finns det en liten stjärna på brevet. Även om du klarat uppdraget kan du försöka igen och få ett bättre resultat. Det finns även en liten prispall på varje... Ja. Sätt igång! Så ska vi se vad som... Barnväktarna! Tjabba tjena, Nico och Nilla. Jag stod och tittade på de där snygga fiskarna i reklambyråns hippa akvarium. Och vips! Helt plötsligt tappar jag ner min godispåse med lakritsfiskar i akvariet. Hjälp mig att få upp lakritsfiskarna innan den glupska fisken äter upp dem. Mina lakritsfiskar simmar för livet i akvariet till vänster i reklamstudion. Amir. Vill du att vi ska åka på uppdrag visst. Nu på... Visst, nu ska vi köra lite... Hur var det nu vi skulle komma till... Här gäller det att vara snabb. Den där fisken ser verkligen glupsk ut. Ja, men hur ska vi göra? Fisken kommer ju att bita oss i fingrarna om vi stoppar ner händerna. Vi gör det på vårt sätt.
Vi använder vår barnväktarkran med specialgripklo. Fack 118, sektion C. Ja, visst! Du får hjälpa oss. Sikta noga och släpp ner gripklon för att fånga en lakritsfiskar. Du styr med musen. Ja, eller piltangenterna. Välj själv. Snyggt! Tjusigt! En gång till. Bara klicka som fan. Yippee! När du fick ingen mat och du ska bampa. Hoppsan. Det här är lite... Jag såg mamma spela typ ett sånt här spel för jättemånga år sedan. Det är rätt klurigt. Ja, man kunde få däck och en jävla spel. Det påminner också om ett flashspel jag spelade som heter Gold. Det var typ... Ja, fånga. Bra! Gripklo. Tjusigt! Jag hittade lite fler bilder och grejer bredvid akvariet som vi kan använda till vårt CD-omslag. Bravo! Du kom in på topplistan! Om du vill kan du kika på topplistan och se vilka som fått bäst. Vill du spela en gång till? Visst! Nix! Visa topplista! Visa topplista! På momangen! Är det nej så är det nej. Är det nej så är det nej. Det håller det här med. Kommer att bli toppen. Klicka på dator. Ska vi kolla den sämsta delen? Det är nog ljuseffekterna. Fixa ljuseffekterna. För jag menar, de spelar fucking vilken igenom. Vilken tur att vi fått chansen att fixa med strålkastarna och effekterna till showen. Ja visst, nu kan vi greja med dem så att det blir perfekt. Klicka på lamporna i taket eller rören som sticker upp. Du väljer ljus och effekter till showen. Klicka på lamporna i taket eller rören som sticker upp ur scengolvet och dra sen de klossar du vill använda till ljus- och effektspåren. Jag vet inte om personer med jag höll på att säga diabetes, men personer med epilepsi varnas. Jag vet inte riktigt om det här är tillräckligt för att trygga ett... ja. Vad fan heter det? Ett EP-anfall. Tryggat epileptiskt anfall. Men varning. Precis den som jag tänkte på. Ja, det här bara... När jag kör den här biten så brukar jag bara dra vad fan som helst. Ja, det blir bra. Vill du spara dem effekt? Nu har du fixat sceneffekter till showen. Du får gärna fixa mer med ljuset senare om du vill. Barnväktarna! Tjabba tjena Nico och Nilla. Vi har ett stort problem. Vi står här i konserthuset och har bara en enda godispåse som vi inte kan samsas om. Ni som alltid kan fixa allt har säkert en lösning på det här också. Vi väntar framför scenen i konserthuset. Fia och kompisarna. Nej, det var ingen där. Vill du att vi ska åka på uppdrag? Visst. Vi måste skynda oss och hitta platsen för barnväktaruppdraget. Jag tror det är lite bråttom. Hen ser väldigt sur ut. Där har nu vi vill jag göra något kul. Vårålar. Du styr med musen. Oj, vad godissugna de måste vara. Nästan så godissugna att jag inte vågar gå nära. Men vi måste dela ut godisarna åt dem. Men Nilla, hur ska vi kunna ge dem godisarna om vi inte går fram till dem? Jag vet! Vi använder vår specialbarnväktarkatapult. Fack 118, sektion B. Vi ska försöka träffa med så många av godisarna som möjligt i barnens munnar. Klicka där du vill jävla att godisen ska landa. Aj. Du missade. Kom igen nu! Vadå? Sikta en bit framför. Det här är klurigt. Aj. Sikta noggrant. Kolla vad godissugna de är. Aj. Träffa munnarna. Nej. Du missa. Nej. Du missa.
Nissa. Wow, du var ju fantastiskt snabb. Det resultatet hamnar högst upp på topplistan. De blev så glada av allt godis att de kommer för att se på vår stora show. Ännu fler besökare, jippi. Vill du spela en gång till? Nej, tack. Det här kommer att bli super. Jag tror att det bara är ett minispel kvar nu. Och det är det förbannade jävla... Det som kommer nu. Barnväktarna! Tjabba, tjena, Nico och Nilla. Vi ska använda en speciell kostym till en skolpjäs. Kostymen är uppe på kostymateljéns vind och där bor en massa råttor. Vi vågar inte gå upp dit, men ni som är så modiga, kan vi hjälpa oss att hämta kostymen? Ni kan gå upp till vinden via spiraltrappan i kostymateljén. Sofia och Sebastian. Vill du att vi ska åka på uppdrag? Visst. Ni kommer absolut inte få den... Vi måste skynda oss och hitta platser för barnväktaruppdraget. Du styr med musen. Okej. Okay. Där är kostymen. Vi måste hämta den. Men hur? Jag vet hur vi ska göra. Det är bara för dig att gå på bräderna. Gå på va? Är du tokig? Tänk om jag ramlar då. Det är ju råttor där nere. Men hallå. Är tuffa Nicke rädd för några små råttor? Nej, det är jag inte alls. Förresten så är det inga små råttor. Ja, men gå då. Ja, okej då. Jag måste bara hålla... Ja, men gå då! Uffa. Stanna! Vilka stora... Nick! Visst! Se upp! Ja, men gå då! Stadigt nu! Nix! Jag älskar kläder! Klicka antingen... Nej, fuck det uppdraget. Fixa stylingen! Det sista vi har kvar att göra är dansen. Så det gör vi. Vad bra att vi kan använda dansstudion för att träna på dansen till vår show. Två minuter bara. Jag kommer ihåg hur du halkade på mattan hemma när du skulle dansa. Ja, det var faktiskt meningen. Det är bara det att det är för trångt hemma för att jag ska kunna dansa som jag vill. Jag är helt enkelt för duktig på att dansa. Skryt lagom. Klicka på våra armar, ben eller huvud för att börja göra dansen. Jag måste säga att jag såg ju på det här när jag var du liten. Du väljer hur vi ska dansa med olika delar av kroppen genom att dra dansklossar från danslådan till dansspåret. Klicka på våra armar, ben eller huvud för att ta fram andra dansklossar. På vilket sätt är det skottkärra? ja. Jag vill flänga ännu mer med armarna. Vadå? 1-2, respektera sa jag. Ringt i onöda. Det här är väl lite muskler. Det här är... Eller alltså, jag säger inte att jag är muskulös, men det här är rörelserna man gör när man ska visa sina muskler. Eller så har alla filmer i hela världen ljugit för mig. Det är fullt möjligt. Och så gör vi så att han står och gör så jättelångt efter att allting gör. Det här blir jätteawkward. Fräckt! Toppen! De här, när man har skägg, så, eller vi går in och tar bort skägget sen. Vänta. Vill du verkligen sluta? Visst! Nej, det var fel knapp. Vill du spara den dans du ändrat? Visst. Ja, jag sparar ett så... Vad bra, nu har du gjort dansen till vår show. Du får gärna fixa mer dans senare om du vill. Stört skönt. Nu är vi redo för den stora showen. Ja, det ska bli kul att se.
Men vi kan ju faktiskt fixa ännu mer grejer sen. Fixa ljuseffekterna. Fixa stylingen. Ja, jag tror vi fixar. Undra vilken hatt jag är Dra de saker du vill att vi ska på oss till våra huvuden. Vi nöjer oss med den lilla mustaschen. Vill du spara den stylingen? Visst. Vi kan gå inte en annan gång och fixa smink. Det är ju inte många sår och mustasch heller, så att det spelar ingen roll. Och nu sticker vi tillbaka till dansstudion. Och gör färdigt dansen. Och sen tittar vi på vad gången. Kul det ska bli att dansa igen. Ja, det spritt. Ta i! Ja. Rulla. Tatat. Få se nu. 1, 2, 3, 4. Vad är din Staffan Hallerstam impression? Sådär, nu när vi har gjort oss av med hörskägget så kan man se. Oh, det här kommer att bli svettigt. Fräckt! Den här jävla minen kommer passa perfekt. Här kommer... Yeah! Fan! Jag vill flänga ännu mer med armarna. Käften Nilla, vi kommer till dig sen. Ta det lugnt, chilla. Ja. Det blir jätteballt. Coolt!
Nilla, kommer du ihåg hur man dansar den afrikanska myrslogsdansen? Finns den på riktigt? Så! Vill du spara den dansen, Andra? Oj, jag är alldeles varm! Jag vet inte varför jag kollar hur mycket jag har spelat in så ofta, men ja, nu kör vi showen! Varning för epileptiken. Förhoppningsvis är en duktig pojke och kommer ihåg att skriva det i kommentarerna. Eller i beskrivningen. Ja, det vållar det. Nu vill jag göra något kul. Det var nog hela spelet. Tjena, hallå. Jag skulle väl i och för sig kunna försöka med det där jävla loftuppdraget igen. Nu vill jag göra något kul. Men jag skulle också kunna skjuta i det. Vad säger du, Nicke? Lite synd att det här spelet är så pass kort, för det är nog ganska kul. Eller ja, man har inte tråkigt när man spelar det. Sen är ju vissa av minispelen lite dryga. Eller ja, i synnerhet det där med när man ska på vinden och hämta kläderna. Om ni vet hur man ska göra för att fucking vinna i det spelet, skriv i kommentarerna. Men jag tycker att vi säger vill idag. Du verkligen sluta? Visst. Ganska uppenbart att det är en bit. Shabba shina hallå, shabba hallå, shabba shina hallå, vi säger så. Shabba shina hallå, Nicke och Monje var bättre. Ja. Teknikhuset, undrar om fortfarande finns kvar. Ja. Det där var då, som sagt, Nicke och Nilla. Showtime. Kul spel, lite kort. De hade kunnat lägga in lite mer, men det är kul att det finns ett nästan som ett mini. Jag sa mini, inte midi. Nästan som ett mini-EJ. I spelet. Skulle vara en idag tycker jag det är kul. Kanske. De lär ju veta vem familjen Wahlgren är, även om inte Nicke och Nilla sänds på tv längre, för jag menar, de är ju i tv varje dag i olika kanaler. Men ja, så ja, det var väl det. Vi ses väl igen nästa gång, och tills dess får ni ha det bra.